Då ska vi ta och titta lite på first class. Ta och klicka här på glada gubben här nere i docken. Här vill jag passa på att nämna att här har jag det här visningssystemet. Det finns ju ett annat visningssystem som ser ut så och ett annat visnings- eller tredje visningssätt som ser ut så här. Jag klickar här på program. Och då var det då first class. Dra ner den i docken. För att alltid ha den senaste first classen så kan man ju ta och gå och hämta på en hemsida i kommunen här. Och för att göra det så använder vi Firefox. Den ligger där. Jag vill dra ner den i docken också. Och då startar jag Firefox. Jag vill inte importera någonting. Jag vill inte ha den som standard. Så. Då här uppe i det här fältet så skriver jag mail.edu.mil. Falkenberg.se. Och då kommer jag till den servern i Falkenbergs kommun. Här kan jag också välja att logga in som du ser. Men det var inte det vi skulle göra nu, utan vi skulle ladda hem. Då klickar jag här på download. Och då är det ju då Mac-plattform som vi vill använda. Och den senaste versionen heter 11.017. Kan gå och titta vilken version som jag har på min first class. Om jag tittar, går tillbaka här och tittar här first class så ser jag att jag har version 11, alltså behöver den uppdateras. Jag går tillbaka till Firefox och så säger jag ladda ner. Och då vill jag spara fil. Och så ska den alldeles strax börja att ladda. Och då har den laddat ner det nu, tror jag. Ska vi ta och dubbelklicka här på den filen. Och så ligger den här under. Så dubbelklickar jag på den. Och jag vill öppna. Så kommer den här bakom. Så, då vill jag fortsätta. Och jag godkänner. Och så vill jag installera. Och då vill den här lov att lägga en genväg i docken och det säger jag ja till. Och då är det klart. Nu när jag har installerat så kan jag ju klicka väck det här. Och även det. Och jag vill ta och gå ut här och se att här ligger ju det som jag använde när jag installerade det. Så att då kan jag mata ut den. Och så startar jag first class och då kommer den här. Och då ser vi det att den har ingen serveradress och det måste den ha för att funka. Då ska vi fixa det. Klicka avancerat och ställ in här. Och så behöver jag skriva det här under server. Där ska jag skriva det som jag skrev innan i webbläsaren, alltså mail.edu.mil. Och .se.
Jag kan också skriva min använder-ID här. Det här är en testkonto som jag använder. Jag tycker inte man ska skriva in lösen här. Det kan man ju skriva in när man vill in i förstklass. Utan nu sparar jag detta. Och då klickar jag tillbaka. Och då vill jag bara testa här att det funkar. Och det gjorde det. Ja. Färdigt. Då ser vi det att förstklass fungerar. Och då är vi klara med den installationen.